Härligt, stort grattis. Tack. Du ser toppen. Lite chockad ut. Ha? Ja, du ser lite chockad ut. Ja. Det får man säga var lyckat. Ja, ja. Var lyckat. Grattis. Tack så mycket. Du ska husfix dricka... och en resa kanske. Ja. Okay. Vi ska gå och dricka flödersaft. Ja. Så får du följa med vår studioman här borta. Ja, eller, så länge. Eller med oss. Ja, du får jag vara med, Björn.